långa. Han har på sig cowboyboots som går hela vägen upp till knäna. Det ser ut som att han har hoppat av en 30 meter hög häst. Ta nu den där konjaken, är du snäll. Och nu så är det språk som gäller. Nu har han börjat studera ryska på ABF. Istället för ja så säger han da hela dagarna. Allting är bara da. Resa upp det, spänn av. Jag är gift med en lilleplutt med 2 storlekar för stor tupé som går runt och säger da hela dagarna. Och han lämnar mig! Gud! Vi måste hålla blodcirkulationen igång! Det är upptaget på sjukhuset! Det är en läkare i huset! Han är ögonläkare, jag ringer till honom när hon blir blind. Jag kan inte få sätta mig ner. Jag kan inte gå så här mycket utan mina joggingskor. Inte förrän vi har fått upp de här tabletterna! Ja, men de är uppe! Jag åt en pizza på stan så jag kräktes i hissen. Välkommen mina herrar. Eller ska jag säga Buenos dias. Det kan man, men bara fel. Man ska leva för varandra. För en gång vi sparar mindre